Då så. Då kommer vi att börja igen och nu kommer vi att vara med om Apotekarsocietetens pris som delas ut för bästa patientinformation. Jag heter Göran Hägglund och min roll är att moderera det här samtalet som är lite annorlunda i förhållande till de övriga där vi letar problem, hittar problem och försöker lösa dem. Här handlar det om att belöna goda exempel som gör viktiga saker som spelar roll ytterst för oss som patienter men också för samhället i stort. Vi ska få med när Apotekarsocieteten delar ut sitt pris för bästa patientinformation. Som sagt var, utmärkelsen har delats ut sedan till förtjänta mottagare sedan 2017. Och som vanligt, har du en fråga så finns det en möjlighet att ställa den. Gå in på menti.com, använd en kod som du kan se på skärmen och skriv in din fråga. Jag tänkte presentera dig nu, Kia. Går det bra? Ja, absolut. Bra. Det här är Kia Rönngard som är ordförande vid sektionen för läkemedelsinformation på Apotekarsocieteten. Vad är Apotekarsocieteten och vad är meningen med det här priset egentligen? Ja, jag börjar med att tacka. Apotekarsocieteten är väldigt glada att få mig här på Folkhälsodalen och få möjlighet att dela ut och för er att ta del av detta fantastiska pris för bästa patientinformation 2022. Syftet med priset är att belöna goda exempel, som du sa inledningsvis, och för en god läkemedelsanvändning. Jag är då ordförande i sektionen för läkemedelsinformation och vi är en sektion av många inom Apotekarsocieteten som alla har olika specialområden i och inom läkemedelskedjan. Vi finns också lokalt i hela landet genom våra lokala kretsar. Men du frågade, vad är Apotekarsocieteten? Ja. Jo, det är med idag 4600 medlemmar plus en oberoende ideell organisation som riktar sig och är en mötesplats som riktar sig till hela professionen inom läkemedelskedjan. Och vi ska verka för en gynnsam läkemedelsutveckling och en bra läkemedelsanvändning som är till nytta för individen, för vården och samhället. Genom att vi är en oberoende organisation så har vi också en unik plattform att sprida kunskap, att sprida information och ha vetenskapliga utbyte mellan professionerna. Så att vi välkomnar alla inom professionerna i hela läkemedelskedjan som har intresse för läkemedel och medicinteknik som nya medlemmar i Apotekarsocieteten. Så pluggar jag för dig lite grann. Ja, det är bra. Det är bra. Absolut. Och det här pris sen 2017. Och vad är goda exempel pratar du om? Men vad tänker vi oss ska hända då när någon har fått priset? Självklart så vill vi att pristagarna ska bli uppmärksammade. Och vi är väldigt ärade inom Apotekarsocieteten att få lov att dela ut priset. Att uppmärksamma de här goda exemplen. Att få lov att sprida den här informationen både inom tidskriften Läkemedelsvärlden som är en viktig part i Apotekarsocieteten, men också att sprida den här kunskapen på olika sätt. Ja. Ja, fint. Vi pratar mer om det så småningom, va? Gör vi. Det gör vi. Mm. Och vad gör vi nu då? Ska vi dela ut priset? Det tycker jag. Ja, vad bra. Så. Då börjar vi med diplom. Vi ska se till så ni får varsitt. Ja. Och det här är då till Janus Info för deras kunskapsstöd kring fosterpåverkan och amning. Ja. Så vi ska få höra mer om. Varsågod. Precis. Grattis. Tack så hemskt. Varsågod. Tack så mycket. Grattis. Och varsågod. Grattis. Och tack alla era kollegor som har gjort det här möjligt.
Det är bra. Men vi fortsätter att samtala lite, va? Ja, jag tänkte läsa en kort motivering. Absolut, det måste vi göra. Motiveringen, såklart. Ja. Och det här är ett utdrag ur en väldigt lång motivering. Det är ett stort behov av att lättillgängligt och strukturerad information om graviditet och amning, eftersom det är ett område där man som kvinna snabbt vill känna sig trygg och få svar på om man kan ta ett läkemedel eller inte. Likaså finns det ett behov inom vården som möter patienter att snabbt få tillgång till faktabaserad information. De två kunskapsstöden är både evidensbaserade och kvalitetssäkrade informationskällor som utgör en viktig motvikt till den alltför mycket tyckande om råd och tips utan vetenskapligt underlag som förekommer på internet. Så stort grattis. Ja, härligt. Bra. Och de personer som finns här. Annika Weg. Ja. Välkommen hit. Du är enhetschef för kunskapstjänster, läkemedel på Region Stockholms hälso- och sjukvårdsförvaltning och ansvarig för Janusmed. Ja, tack. Ja, bra. Och vi har Annika Asplund som är legitimerad apotekare, klinisk farmakologi vid Karolinska universitetssjukhuset. Och vi har också Ulrika Nörby. Välkommen, som är legitimerad apotekare och verksam då på Region Stockholms hälso- och sjukvårdsförvaltning och ansvarig för kunskapsstödet. Jättefint. Vad roligt. Vad kan ni berätta om er verksamhet? Ja, vår verksamhet. Jag skulle inleda lite mer historiskt egentligen kring namnet Janus och Janusinfo och Janusmed. Ja. Det reser en del frågor när man närmar sig. Ja, precis. Ja. Men många gånger är det så att att man inte riktigt vet varför just namnet Janus, vad har det med läkemedelstjänster att göra? Och egentligen så är det inte Janus, det namnet som poppar först upp i hjärnan när man söker information efter läkemedel, hur de interagerar med varandra eller om de är lämpliga att ta i samband med graviditet och amning. Och det är ju så att Janus är ju den romerska guden och den har alltså två ansikten och de vänder åt två olika håll. Det ena in i framtiden och det andra tillbaka i den förflutna. Och det är också det begreppet syftar till en dubbel natur. Och där har vi lite koppling till läkemedlet, att läkemedlen har sin terapeutisk, en läkemedelsbehandling har sin terapeutisk effekt, men det också kan medföra biverkningar. Så det kan bota, läkemedlet kan bota, men också kan vara skadligt eller farligt vid felaktig användning eller dosering. Och då valdes ju det namnet Janus 1996 när ett projekt börjades inom Region Stockholm som hette Janus beslutsstöd. Och då i det projektet ingick att man skulle skapa en webbplats och det har blivit janusinfo.se där man samlar väldigt mycket producentobunden läkemedelsinformation. Och sen också skulle man förse förskrivarna inom hälso- och sjukvården med ett beslutsstöd som är integrerat i journalsystemet. Och det kallar vi för idag Janus med integrerat som finns till exempel i Region Stockholm i första hand i TakeCare. Och det är ju det att de här systemen har ju funnits och tjänsterna har funnits länge, över 20 år. Och på Janus Info finns ju, som webbplats, finns ju information även om läkemedel och miljöpåverkan. Strama Stockholms arbete med smarta antibiotikaanvändning. Det är en kanal också för Stockholms läkemedelskommitté som tar fram årligen vår lokalista. Och även våra läkemedelskunskapsstöd, Janusmed. Och där kommer ju våra kunskapsstöd. Och vi har ju sedan 2017 har vi skapat en egen sida. Det finns en direkt adress till våra kunskapsstöd, till våra databaser, janusmed.se. Där du specifikt kan söka läkemedelsinformation i databaserna om läkemedelsinteraktioner, fosterpåverkan, amning, kön och genus, läkemedel och njurfunktion, etc. Och vi har alltid stått för att främja just en säker kunskapsbaserad
och jämlik läkemedelsanvändning och förskrivning. Och då de här stöden, läkemedelsstöden och databasernas innehåll tar vi fram att våra medarbetare på hälso- och sjukvårdsförvaltningen tillsammans med klinisk farmakologi, Karolinska sjukhuset och sen ett stort antal experter, sakkunniga från olika specialiteter. Och så här finns i publiken också några av dem. Som stöttar och skriver de här rekommendationerna till olika till fosterpåverkan, amning etc. Och även har vi ett antal referensgrupper som är kopplade till kunskapsstöden. Så, och hur vi kommer i kontakt med apoteken är ju så också viktigt just idag när vi får en utmärkelse just från dem. Det är ju lite så att de senaste åren då våra Janlos med kunskapsstöden har nationaliserats, det vill säga att Sveriges regioner finansierar de här stöden, vilket innebär att de kan ha tillgång antingen i journalsystemen eller via vår webbsida janlosmed.se. Och sedan 2017 så har ju E-hälsomyndigheten samfinansierat tre av de kunskapsstöden, Janlos med interaktioner, amning och fosterpåverkan. Och det betyder då att på apotek, de har också sitt eget elektroniska expertstöd. Så då kan apotekaren eller receptarie titta när patienten, de är kunder som går till apotek, hämtar ut sina läkemedel. Då kan de få signaler om det finns några olämpligheter eller kunden ställer frågor. Och som vi uppfattar nu utifrån den fina utmärkelsen att apoteken är nöjda med och uppmärksammat våra källor, amning och fosterpåverkan. Och vi vet också på våra besöksstatistik på Janus Med att även om våra kunskapsstöd i första hand vänder sig till hälso- och sjukvården så vet vi att allmänheten också besöker Janus med sidan och särskilt just amning och fosterpåverkan är man intresserad av. Så jag skulle säga att för oss är det ju jätteviktigt att även apoteket har samma kunskapsunderlag som används i vården. Och där vi känner att det var vår övergripande mål egentligen att vi skulle ge samma kunskapsunderlag hela vägen. Det vill säga där läkemedlet förskrivs i hälso- och sjukvården, där det hämtas ut på apotek och även tillgänglig för individen som tar läkemedlet. Så vi är jätteglada för den här uppmärksamheten och tacksamma. Mm. Och sen försöker verkligen hålla kvaliteten framöver. Ja. Vad går det, ni har någon mätning av hur många det är som är inne på sajten och tittar? Ja, vi har precis. Och det är lite olika beroende på apotek är ju miljontals slagningar. Mm. Medan inom hälso- och sjukvården lite olika beroende på om man söker i amningsdatabasen eller fosterpåverkan. Men det är några hundratusen per månad. Ja. Och det är ju fantastiska siffror, verkligen. Mm, ja. Verkligen. Och man kan väl tänka sig att just alltså, amning till exempel, det är liksom, det är ett stadium där man som mamma, föreställer jag mig, liksom vill göra det bästa för sitt barn. Och då har man ganska goda skäl till att söka information, föreställer jag mig. Ja, det är säkert många tankar och oro, men det kan då Ulrika och Annika berätta mer om egentligen att det är jätteviktigt att kunna hitta information. Och man önskar också att man skulle kunna prata med någon, men den tjänsten har vi inte tyvärr. Nej, jag förstår. Mm. Bra. Och Annika och Ulrika, ni jobbar just då med den här gruppen som vi nu har pratat om. Vad tänker ni omkring efterfrågan på detta? Jag tror att det är en ganska stor efterfrågan. Jag jobbar ju med fosterpåverkan och Annika jobbar med amningskällan. Och just inom fosterpåverkan har det ju ända sedan neurosedynskandalen på 60-talet har genererat mycket frågor och mycket oro kring det här med läkemedelsbehandling under graviditet. Så att vi tog ju fram den här tjänsten, det är 22 år sedan faktiskt nu. Ja. Och så vi har en hel del rutin på det här och vi är en grupp då ganska erfarna läkare och apotekare som också har forskningserfarenhet inom området som tar fram de här bedömningarna då. Mm. Och
en framgångsfaktor tror jag i det här, det är att vi har en grupp som med olika yrkeskategorier. Vi har också en epidemiolog som granskar data från det medicinska födelseregistret som är en viktig kugge i det här. Apotekare, läkare, barnmorska som har lite olika vinklar på det hela, och det har gjort att vi har blivit bättre och bättre. Och sen en viktig sak också att vi stämmer av med kliniskt verksamma experter också som vi har regelbundna möten med, så att det här verkligen ska fungera. Men jag vill säga det att jag är väldigt glad över att just patientinformation vi får pris för att vi har ju skrivit de här texterna för sjukvården från början, men de har alltid varit fritt öppna då. Men det är väldigt roligt att ni tycker också att det fungerar bra där. Sen får vi ju jobba lite med texterna för att de ska fungera för båda de här yrkeskategorierna. Ja, men för det var det jag tänkte på. Alltså hur, det är ju två olika målgrupper. Alltså skriver man då till yrkesverksamma, alltså proffs, så använder man vissa ord kanske. Talar man till den bredare allmänheten så gäller det anpassade till människors... Exakt, och det är ju en liten avvägning. Man kan ju uttrycka saker enkelt, men samtidigt måste vi använda den terminologi som sjukvården har inom sig själva, så att säga, inom sin yrkeskategori då. Men vi ska också ta fram en liten ordlistefunktion nu som kan förklara en del lite kanske krångligare ord för allmänheten. Men sen är det ju det här nu för tiden, är det så lätt att liksom googla fram och hitta förklaringar. Ja. Så det verkar inte vara något större problem faktiskt för dem som tar sig, som hittat den här tjänsten då. Nej. Däremot, som Annika var inne lite på, så får vi ju väldigt mycket frågor. Vi får många mejl från oroliga kvinnor, och det gäller även läkemedelsinformationscentralen där Annika jobbar. Så att det finns ett behov av att ha en direkt kontakt också, kunna ge mer personlig rådgivning, och det har inte vi möjlighet till idag. Och det är någonting som vi väldigt gärna skulle vilja starta, så vi jobbar på det och försöker hitta finansiärer på det, att kunna göra i första hand ett pilotprojekt men sen kunna gå vidare med det. Och det här finns då till exempel i Norge och Finland och flera andra länder, Tyskland, Nederländerna. Kan ni på något sätt hänvisa de som har frågor till någon instans? Är det 1177? Ja, får man gå sjukvårdspersonal, det finns det ju från läkemedelsinformationscentralerna på klinisk farmakologi. Men och för allmänheten, det är väl läkemedelsupplysningen framför allt då. Men det är ju väldigt specialiserade frågor, så att vi är ganska så säkra på att vi inte skiljer oss så mycket från andra länder i Europa, och att det finns ett behov av att få lite mer expertgranskad information och prata med någon som är van vid de här frågeställningarna då. För de har ju väldigt mycket där på läkemedelsupplysningen och i alla läkemedel och alla situationer, så att de gör ett jättebra arbete, så det är inte så. Men vi tror att det finns ett behov av en här specialistinstans, jag tänker. Vill du fylla på? Ja, det jag tänker på är ju att både under graviditet och amning så har man ju den här svåra våggrejen. Man har ju liksom en mamma som behöver en behandling och man har ett barn som man vill skydda och som man inte vill ge biverkningar. Och för att kunna göra det på ett bra sätt så måste man ju ha bra information. Och vad gäller amning så behöver till exempel läkemedelsindustrin inte göra några studier för att registrera någonting. De behöver inte göra några studier alls, de behöver inte göra någon litteratursökning heller. Utan de kan liksom lugnt bara säga att det här ingår inte i vårt uppdrag. Och då måste det ju ingå i någon annans uppdrag. Och vems uppdrag då? Ja, det faller tillbaka på hälso- och sjukvården själva att bistå med det. Och vi fick förfrågan redan på 1980-talet från barnkliniken, där de bad oss att göra en lista och bedöma de läkemedel de oftast använder. Om de var förenliga med amning eller inte. Därför att de kunde inte hitta den informationen. Och den här listan, den tog vi sen med oss när Janus startade på klinisk farmakologi 1996. Och den blev en av de första källorna som publicerades där som en lista. Och som så småningom blev en databas. Och idag så innehåller den ungefär 900 substanser. Det är ungefär hälften av alla läkemedelssubstanser som finns i Sverige. Men det är ju den hälften som kvinnor använder postpartum. Det har vi kollat genom att titta i läkemedelsregistret och se, så att vi täcker dem som normalt används. Det finns ju ganska många läkemedel som inte är relevanta i den patientgruppen. Och när vi började skriva så skrev vi ju för vården. För det var ju de som efterfrågade informationen. Men vi har gjort enkäter senare och det har ju visat sig att det är väldigt mycket patienter som använder just de här källorna i Janus med fosterpåverkan och amning. Och
därmed så har vi i Janus med amning lagt till en rubrik till. Så där finns det en rekommendation direkt riktad till patienterna. För vad ska hon göra? Hon som ska amma. Så att hon vet det. Och ganska ofta är ju rekommendationen att hon ska prata med sin behandlande läkare innan hon påbörjar behandlingen. Och om vederbörande sen behöver mer information så finns det ju källor att gå till. Då kan man vända sig till läkemedelsinformationscentralerna i Sverige. Och alla de här texterna som finns i Janus med amning, de skrivs av apotekare och läkare på klinisk farmakologi. Och vi gör litteratursökningar och värderar det lilla som finns. Och när det inte finns någon information, då resonerar vi. Kan det vara så att det här läkemedlet tas upp eller inte? Om det tas upp, kan det påverka ett ammat barn? För att göra någon typ av rationell bedömning av det hela. Och vi upplever ju också att det skulle vi skulle behöva kunna besvara patienternas frågor direkt. Och vi har sökt efter pengar för att göra det, men vi har inte lyckats än så länge. Mm. Så vi får se om det är någon som tycker att de vill ge oss pengar efter det här. Så vi också kan få starta en motsvarighet till det. Det vore ju fantastiskt. Mm. Ja, det är bra. För det vore ju liksom vägen framåt, ja, efter det vi har gjort. För även om man har läst det vi skriver så kan det ju vara så att man fortfarande är lite orolig. Eller det visar sig att alla läkemedel som är rimliga att använda är lite dåliga. Liksom. Och vilket är minst dåligt då? Mm. Då kan man ju faktiskt behöva prata med någon. Mm. Tänker du på något, Kea? Ja, jag reflekterar bara över ert arbete och det här priset. Att vi på sektionen och apotekarsocieteten är otroligt glada att få dela ut ett pris där kvinnor kan känna sig trygga i sin läkemedelsanvändning. Mm. Och tackar er för det arbete som ni har gjort och gör och ska göra. Mm. Jag skulle bara inflika en sak, att det är självklart att vi hänvisar kvinnor tillbaka till sin barnmorska och läkare också, så det finns ju den möjligheten. Jag kände att inte det glöms bort. Det är ju inte meningen att en specialistinstans ska konkurrera med dem, utan det blir ett samarbete där. Men det kan ju finnas tider när man inte får tag på dem, och de kan också vilja rådgöra så att säga med en specialistinstans. Så. När man sitter ensam och funderar. Exakt. Och googlar. Ja, precis. Men den här frågan som du är inne på, alltså att man vet ganska lite om hur barn påverkas av läkemedel som de får via mamman, då, amning och så. Detta borde ju inte enbart vara ett nationellt problem, utan det borde ju vara en internationell sak och borde väl vara hyggligt enkelt att finansiera, tänker jag enkelt. Men liksom, det är ju så många tillsammans som borde ha intresse av att vi gör det här med så stor tillförlitlighet som vi någonsin kan. Vi har mycket internationella kontakter också med andra som jobbar med liknande saker. Ja. Och det pågår ett stort EU-projekt också inom amning och graviditet. Både för att förbättra forskningen och kunskapen och även att kunna föra ut information till invånare inom EU-området. Då. Ja. Men det är ju som sagt, det är svårt ändå faktiskt. Och man gör ju inte kliniska prövningar på gravida heller i stor utsträckning. Då, utan man, och det, men det är också det är två sidor av det. Man vill inte skada barnen. Men å andra sidan blir de också sjuka, så de behöver också behandling. Och då vet man inte så mycket. Nej. Så att det pågår en hel del, men det finns mycket att förbättra samtidigt. Då. Mm. Men det är ju en viktig del av vårt arbete att vi sammanställer den internationella erfarenhet som finns. Det är ju det vi gör. Sen är det så att i många områden så även om man sammanställer hela den internationella erfarenheten så är den ganska liten. Särskilt framning. Särskilt framning. Det finns ganska lite publicerat om många läkemedel. Ja. Spännande. Är det något mer som vi borde veta om er som ni känner att det här borde jag berätta också? Jag tycker att det är bra att alla använder samma källa nu. För att vi börjar med sjukvården och, sen och där har vi varit ganska kända länge då, läkare och barnmorskor och barnsjuksköterskor. Och sen har vi kommit in på apoteken och allmänheten har ju blivit en ökad hela tiden. Och det tror jag är väldigt bra att man utgår från samma grundkälla för att det inte ska bli missförstånd och så vidare. För det är, och det stora problemet är ju oftast att man faktiskt inte har behandling som är viktig. Det är oftast ett större problem i alla fall, men det finns ju båda sakerna. Man är rädd att skada sitt barn helt enkelt. Det är bra. Ni,
Ni är så värda det här, den här utmärkelsen. Grattis och tusen tack för det som ni gör. Precis. Och jag tycker också att Apotekarsocieteten är värd uppmärksamhet för att man delar ut det priset. Jag tycker dels att det är fantastiskt bra att man uppmuntrar goda exempel och lyfter fram dem, för det kan spridas i andra sammanhang. Och jag tycker också att det är oerhört viktigt att lyfta fram det med läkemedelsinformation, för precis som ni har sagt, det är potenta saker som felanvänt orsakar ganska stor, eller kan orsaka skada och i värsta fall död. Rätt använt så utförda underverk dagligen i Sverige, och många människor har klok läkemedelshantering att tacka för sitt liv och sin livskvalitet. Så att det är busviktigt förstås. Tusen tack för att ni ville medverka allesammans. Och tack Apotekarsocieteten. Och tack till alla er som har lyssnat. Klockan 16.20 kommer att pratas om nya saker här, om läkemedelsregler i EU och eller nya läkemedelsregler ska vi säga, i EU och dess konsekvenser. Då är ni välkomna tillbaka igen. Tack så mycket.